Hei, hei dit, så det etter her vi noen parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal. Og etter det så får jeg spørre Paul, hva ligger der av Gjersta i det? Ja, det nog så selvfølgelig litt at jeg hefte med vitta nu med i minnesta. Så jeg var synte tinkter i jar om vidskifter som kanskje ikke rikket så alt sjankronøren og jeg kjente jo meg til jeg følte sånkere at det har ikke vært noe godt. Altså, jeg har ikke vært noe glæver ut her. Og så savnet jeg på en av veien. Så jeg lykken til klokken 6:21 alltid. Fra klokken 11 til klart. Og jeg ser prosessen jeg vakna, så kom noen vidskift framfyrir meg som jeg selv hadde kjente og visste om, men om kan ikke oppleve det. Så nærværende som. Og det er vi sannsyn at gjøre Jesus herre låser ver. Vittlig sjekk var bråte her. Utkjent farvat bojar mer. Båar ojor her. Kort og kompass. Lust mer her. Jesus herre låser ver. Og så han så fyrir to. Stormen banst. Så tog en han høtta kanst. Og akta til må heve vilt. Ta at du sier 10. Vær stilt. Og som bant ut åka med. Og så atter at det Jesus herre låser ver. Og så kom det sørste verset, og det var liksom det som løste meg. Ta mot eia landet seg her, og bry med vittla øyler her, vittla med og stittle og havn. Takk med herre uten favn, og som bant ut åka med rastøy. Høyst ekkava. Rastøy. Låser i. Så vakna jeg ordentlig. Ja. Og det litt med borsjord Øtlund som jeg haft den 4. Ja. Og det ble pura ljøst. Jeg la så og nøyta til her og repetera et annet så vel for meg selv. Det ofta så blir det vekkat hvis du ikke gjør vitta. Og for å huske man til hvor skulle jeg endelig, ja. Så med da kartet, så sa jeg en sjøen, og det var siste sånn om en Ase. Han silte vi en, han åtte en litt land øyren så han båt, altså. Han sikla vi, og det var øyre så i Alta, og det var akkurat firmaer som det var her i Møte, Stronton her, mittel Kjekk og Stenter. Og alt var øyelig høy, og jeg vet at Stronton kan godt være en brim, men ikke heve alt, men til møte kan. Og hun tog så på at den kjøn og visser, og det var øyelig vel 4 at jeg siklet til det. Han kvarv i alt det der, og så får han langt da. Og så var det en trutjerere båter som løtte kjellavøren, og tar klare å sikle. Så jeg bor ur vantan. Og jeg helt dette var så ekkert talande, altså. Så godt det å øye en låse. Akkurat. Og så godt det å kjenne han vel. Og vite han kan. Og til Herren Jesus, øyne han, altså. Og så var det det som det var byrjar, og jeg får så opp, og jeg lykket som kvult i ordentlig vel. Altså, jeg følte til at hesen det var akkurat som, det var en særlig dæver, en gode dæver. Jeg kom nå, ja. Godt å vakne på handamaten.
Ja, jeg var omøtelig lever for det. Jeg er slett ikke vita til morgen. Jeg kan ikke minnes fra at jeg leie høtten i dag. Og savna jeg. Og så tar jeg et her. En 6-6 timer rettene. Ja. Så det var en leia mann jeg fer opp og Herren gjør vinesyn og det er med en svever. ja, det er for også om. Ja. Alt gjør Herren vinesyn med en svever. Akkurat, ja. Ja, og ta minnes så at det som viner vid vin, omgangsherren til som møttes han, og satt man i hans skal være ta en kongjørter, han. Så jeg pratar ju just med Peter nu, han kallade mig ut om det samma och gå stegen. Rickard samar det och så framvägs, så. Ja. Men det är som du säger, det är ju helt en standard att alltså och i vanliga livsvisskiften här var viner som man vill lyda. Alltså det är största. Men vi är avmarskade, alla människor är avmarskade. Men han som alltså, tycker har inte kallat tjänare. Tycker kallar inte tjänare, men kallar vinner. Ja. Säger vi där svennarna, ja. Ja. Det har det här som han inskjer att vara och i samma vi och att vi skulle kvilla och att vi är fullkomliga trygg. Det är ju här och hans tal och Arna för ut att loja touch. Ja. Att han säger det kallar inte långt tjänare, tycker när jag kallar viner. Och så ser han grunderna för det. Då är allt det som jag har hörst av färger och mojnon har vi kunnat tycka. Allt. Ja. Alltså allt det som han har hörst. Ja. Från färgen. Ja. Det är akkurat det. Han lät inte rätter. Nej, jag syns inte att han säger det att det inte är som talar, men det är färgen som talar vi mer alltså. Ja. Och Johannes nämnde det så i 5:e kapitlet det heter ju vittnesbörd Guds. Att kvart han som tror det han ska ha åt lov alltså. Och i den rättning kan. Ja. Ja. Det är akkurat det. Jag huxar äst att det här som han säger här och i Apostlagärningarna 20 Paulus det är samma sinnaläge. Här där han mötte hem i Efesus. Ja. Och det är att han rastade det här unga man uppåt från dig och ta. Han har talat så långt ner såna, ja. Ja. Han säger här ja, det kom eisne at her samtalen John Witter kom til meg i nøren sammenheng i eisne. Og han sier her, jeg kan godt lese det her, fra vers 16 her, men min led sendte han båt til Efesus og lät henne eldste samkommen kalla tilsyn. Da jeg da kom til hans her, sier han Witter til videre hvordan etfirmoen har vært middeltikkere alle tøyene fra første dag jeg kom til Asia, hvordan jeg har tant herren og i ødlån eimjugleika, vi tar hon og i frestning som kommer av meg, vi til at jødene har li etter mer. Tid vita, og det er det som jeg husker om nå, tid vita at jeg har ikke hildt i atter næka av tøy som tikkun kunne være til gangen, men kun gjør tikkun til å bæge av samkommen og i husen. Tikkun kunne være til gangen. Ja, ja. Han har ikke hildt i atter. Nei, ikke hildt i atter. Ja. At det verkar. Ja. Nei, jeg kjemte oss inte vid Peter om at jeg hvordan Ja. Hvordan lukande det tar man færre slukar opplevingar som og vereligar alltså. Ja, vill jag säga alltså. Det är vereligar men där möter att de tarve tog där är då vereligar alltså. Jag kan inte som det. Nej. Det är akkurat det här han talar till och imskan hotta. Ja. Bäge från fel till ära men även från människa till människa.
Hvordan han talar til okkona. Du sier, Janne, at du sa nation her. Ja, jeg sa, det kom snakket at vi var funker det, ikke at jeg eldste døtrene fylt 14 år, og så var vi her, og så skulle han fære sted ta vi Norrborg, og han nu i Norrborg. Det er siste sonen. Ja. Ja. Kommer hemma till jollar. Så han en sorg, vad ska man säga? Han viskar alltså trycker, alltså till oss. Det är inte överligt vi. Nej. Det är det verkliga. Och kvita så blev han som silt i här. Och jag sa vi kvarst, och sa han inte kvarst. Allt det här man ser här och någon tar det så i allt där. Kipen så just inte. Så kommer det upp att och så just och så. Och så det lust här och chocken, va? Ja, akkurat, ja. Ja. Det är en god mynd. Ja. Ja. Säg det ganska för och förringar så vänner vi skägg. Omringar jag skägg vi har. Ja, Latina. Ja. Latina. Ja. Men att det hade stor ut att Herren kommer vi det här uppmuntringarna. Ja. Trösterna. Ja. Låt oss skilja till att han är här. Ja. Ja. Tog jag snart till att Tofter är min bygden som är växt upp i och det är nog sälja karst och hes ner oss han häver vi samkomna här i Gerois nu och häver en tvärsöka för när vi var med att komma att tälla till mina bygda folk alltså. Självt om det är blanta alltså det kommer från Imska stund det kommer stånden här och möte igen. Så tar man upplever till intressena så är det lika som att du vilt göra katter alltså. Ja. Att det inte är bara något som du finner på att säga och så framvägs men det är något grundfäst. Akkurat. Det är alltid är så enastandande. Ja. Det är helt säkert. Jag huxar det kan lucka ta att här vi är som är samma kapitel någon här då. Och han säger att nu bunden i andan och säger Paulus färd till Jerusalem och vet inte här ska möta mer. Bäst är att hela i anden och i kvarjon boje vittnar fyra mer och syra bond och trångt till boja mer. Och så han färra lycka väl va. Kan det ta så driver han såna man affära kosten ja. Ja. Man tror att det var avvägaren som sa att inte färra. Men han färra lycka. Så säger han här det var detta som jag huxade om det första verset men är rockne lov mot anke verst för mig själva. Bäst jag kan ända skai mot och tjänastna och jag har finnit från Herren och Jesus och vad så hänt att tjänastan. Så det här väldigt aposteln. Jo, det är att vittna om nöje evangelium Guds. Om nöje evangelium Guds. Det var just en tal som kom in i mynterna som här. Och som tänkte mig också när jag att det säger åker som vi inte skulle ha sagt. Och så sa han det är mera huxajta än sägita. Alltså, jag säger det inte vi näkla, men huxajta. Akkurat, ja. Och det Rottmond och Elias säger ju för att tankar är tolvfri. Men man kan också huxa över att tänka det att man huxar om. Ja, det blir sånt ut. Är sånt ut? Jo. Självt om annan var kvart han var till det gamla så att allt sömmes inte så. och det minns jag just ja. Och då kom jag till så om det väl vi alltså att och ena för och det för det så också jag om att det hur Herren ser och prata alltså han tar ju att ser det inte ett
han tekst ikke han tekst ikke nær av det. Nej. Men han løser det bort ut. Akkurat, ja. Tøy var det at det var så dobbelt godt, altså. Kvoi gjør han det her, kvoi lät han det, så ikke det her, og tøy han ville løse det bort ut. Tøy som tog, for tenkte det av. Tøy ta fær han ikke til bort ut løyven og tjokken, som han gjerne ville, ja. Han älskar så Jochen Frui. Ja. Till som han kom till. Ja. Till frälse Kristus kött och hon läsa. Ja. Fick hon läsar. Och det är inte lätt inte saltonsaka. Akkurat, ja. Ja, det är han saltramren så. Det som fungerar vill. Han vet han kan inte nämna någon. Nej. Men han älskar att sitta och ner bunten och i vonlösa. Ja. Hon går det bättre för han alltså. Du tar vid det så är det inte något höstan för han. Nej, nettopp. Vi är höstan för hans rujtje. Ja. Ta vi vid fri och glad i Kristus. Ja. Och brukar sig här, som man säger, att glädjen i Herren är största tyckare. Nettopp. Ja. Ja, det gränsar till så nek som är i åren och Ja. och som är värst att liv och inte åkom. Då är människa liv inte av brej öjna, men det är kvar år som kommer ut av munnen gott så. Och det har så väldigt en tydning för han, jag vet. Det är oitøy som han har kallat om. Ja, så han säger det här i Rombrand 11. Att kallsut och najgavskyden enklar god inte. Och så damte mig det nog så gott. Att han inte enklar det så vill han gärna få till position som tunga som nöjver, ja. Ja. Lösa det. Akkurat. Prata, ja. Ja. Och det blev bara mellan till och han, och inte någon annan. Nej, akkurat. Tog det personligt alltså. Och bara tanken är att, som man säger här, att kärlek Guds är uthällt så görs några. Vi har hela andan som giv något ner, så är det en väldig investering. Kai Hansen brukte det här uttryck. Jag också om det här investering god och görs det ut lika. Ja. Och glömde inte. Tog jag att vännen, alltså han Kirkel skammar tog kärlek Guds uthällt och görs några. Vi har hela andan som giv något ner. Alltså till, och om vi vet att från brövnen att Helianten är ju insikt i åkare intill änderlösningar där. Alltså insikt i Helianten. Ja. Och pantren om arvåkare. Och pantren om arvåkare. Alltså det är inte som är försömt. Ja. Nej. Det är alltså jag huxar efter om att det här han tar just tossar om talsmannen. Jag ska inte låta det kom färgläsare efter. Ja. Efter. Och där vi har bruk för att få färgen in i mynterna. Ja. Det kan man säga alltid, och det är alltid gott att ha samfället vi har, äst man helt gott, men tar vi inte är väl fyra. Nej då. Kan vi en sån stöva som kört här, och det kan vara kanske på att det är värre än det är som kör. Ja. Men alltså, han är färgen. Ja. Han är i färgers där tjåkon och görs några. Det har vi upplevt så många, och så han är kommen vi. Och så kan storma liksom innan ömmar, tanken och sinne och känslon och allt det. Ja. Och så bara knappt jag känna bara en stilla röd. En röd som är i form av en frie, men eisne en tanke, en inspiration som säger som talar på en eller annan måte. Och det är inte en hörbär röd. Alltså som jag säger ju han kan det vara imus så vi upplever heter hur han kommunikerar vi och kunna. Men en tanke som man huxar vad kommer hata fra? Ja. Hata från honom. Och så känner frieren vi tog i isen. Ja, så och det som han inte alltid. Han inte ångan tog att så och vanleis. Men det är något så farligt att bli arbetslös och köra han, känner du? Av sløykon som även ägnar till att göra det arbetslösa.
Och jag kom ta också om det här. Den gamla konan som säger här det var inte röktar om ta han, där hon levde, men det var hon i jonter där. Och i det gamla sjukhusen och det var när det kom folk, vi vet ju när det kom out om hon. Det trångte så näck till, det var det vi säger. Och så hände den här konan, det alltid hon var sant det alltid. Och hon var väldigt god med. Men hon klarar inte att föröjnas vid det att hon var trygg. Hon måtte lyckas om. Minnas jag att vara trygg allt, ja. Och så ända dagen tar jag kommer in och hon synker andra sanchen. Ja. Och en sang om hur så tryggt det var, alltså. Jag minns inte akkurat nu, men han är gammal och gavor och danskor och allt det han sang av danskorna. Den stora vita flock vi ser. Så sang hon och dottarna. Och jag lustade efter henne och det är mest till hur så tryggt och sang det var. Alltså det var inte nivet. Nej. Och så säger vi igen att det var gott att jag kommer hem, säger ta jag hette Rivsteg och det är nu talter och vita att det nej det kunde man inte vita här säger på den vägen med mig. Ja. Jag har talta för och så säger vi gärna kvart är att det är som ligger av barnen och chatt här ju att det var något testament säger. Det så kvar är det ju hon åt det. Det kvar skriva det. Ja, god till att skriva vi så inom aposteln säger. Jag säger ja, och ja, det är några gör. Jo, det är alltid av nöjsen, säger jag. Jag säger, hur vet jag det är att det är nöjda då? Ja, det är tänkligt, säger jag. Testament. Testamentera, ha? Och brukte det här uttryck. Så säger jag gärna, och jag inte, kvar är vi så testamenterat det här nya testamentet. Det sa gott om också. Det är satt och Jan, för det skriva lätt att skriva. Och det var skriva om man och honom, men det var inspirerad av god. Och för det är så arbete av tog, som han har lovat där. Och han bröttes. Ja. Jag visste det inte, att de bröttes så nek. Så da jeg kom etter den der katterna, så sier han for meg at hun enda var syndere utkjent. Hun ikke vært her lunsj, og så har han sagt ved henne at nå er andakt. Nå har hun ikke møtt seg baptisten, sier han. Det er så alltid ventende til oss uttrykk, så. Ikke sånn jeg nå, altså de gamle. Nei, mer for. Og så sier hun, «Gjen kan din ikke til?» «Nei», sier hun. Hun tjekker ikke. Så sier hun, «Paul Ferre er baptist?» «Nei», sier hun, «det er han ikke». «Jo», sier hun. «Ja, så er han ikke som henne baptisten, sier hun. Akkurat, nemlig, det er svart, ja. Det var ikke det. Og bare tanken om det. Altså, hva så sier det det är enfalda som ligger ut i att vara glädjor och fäcknas ut som ett öje god, ja. Att bara till att jag har sagt det här. Det la väl för jag ser det. Det la här. Akkurat, ja. Och jag blev så gripen av det, och men självan det alltså det går man har uppleva i farnen och åren och det går att man upplever en det är för halt och kunna gå konstant det alltså. Att Herren han letar och kon säga några ting som gör att ett annan människa vill lost, va? Ja. Alltså David synger ju om hyran. Ja. Herren är hirmoin. Men fattas inte. Ja, klart. Ja.
Han leier meg kvult av vatten. Og det grønne ansjener, og det taler alt inn og beint inn i løyve, altså, at det her, og midt og i ødlen rådsjonen, som løyve hever vissar, så han hyren, han. Altså, jeg er en av fresta sal, altså, i løyve noen her. Altså, en sal som kviler og i gode, ja. Akkurat, ja. Det är omvärligt alltså. Det man kan inte vara där för 8 och i tjänst, ja. Alltså i ödlom för vill jag säga. Bara i tjänst och personliga liv någon och vi skiftar vi andra människor reisna. Ja. Det av metal som det dyrabarstas. Det kan inte mätas vid näka som helst annan här i liv. Det kan det inte. Nej, jag är inte här frien och tryggleikan så vissna ikke som en teori som man bara alltså något att minnas ju atter men som en verleika innan och som ett ljus inne i salen ja. Lyser upp och ger det glädjen. Håvast omstår än då. Så det ett annat år som kom till mig nu av inhämta vägen. Och det är ganska samma vid att när tar Paulus säger om att vittna om nej evangelium Guds. Det var ett år som kom till mig, det var att för hette är sätter till predikare och apostel. Och en predikare det är en som kuncher, som boar och som proklamerar, ropar ut en boskap, en glädjande boskap, vi har som för någon, och apostel det är ju sänder på. Och så för det kan ta sammanhängen ner att det teacher hade ju teacher att man amen om att första av alla böner akalla förbön tacka Jehova hilda för alla människor för kongen alla högter sett för att vi kunde leva stilt och friale liv alla godsat och sipro hetta gode frälsar och gott och täckligt. Och så kommer han in och på det som han säger, vad han menar vid, han säger att han sätter till predikare apostel. Jo, han säger om Gud, honom som vill att alla människor skulle vara frälst och komma att känna sannligheten. Ty ein Gud och ein mittelmöver, mittlen Gud och människa, Kristus Jesus, som gav sig självan till löjsegjalt för ödl, til vittnesbord av tøysøyne, og så han sier at for hetta jeg setter til predikere og apostel. Jeg sier sannleik, jeg likver ikke hetningen til lærere og i trygg og sannleik. At det innskått og i ødlån henne som tås bøn. Og hatt størst. Ja, standard. Det helt annet standard til var det nækker som kjente til brøytingsene. Fra att tjäna god i dig och värskon och ringa samviska. Så var det Paulus som får alla vägen här som han helt att det var rätt men inte vid kilo var det tjon. Inte förrän han kommer och möter honom som har röjner arbete i motor och som visar att han inte bara herre men han herren. Och från honom fär han allt det här. Alltså allt det som vi är tås om han är frien och så glädjena inne så hjärta sal och sinne och som bröter han fullkomliga från att vara en sån sträpar efter att röjna tokna skota och en tar vi att vara i motor time som tror jag Kristus och han kunde kanske inte åren till att vita hur så skriver han där du meira och meira suttjet jag nämnde för eisna och så chattnan oj här Kristus löven och tjockon nu vi skiftar vi kvar annan och vi andra människor då. Så men han vänt ju fullkomligt om 140 grader som säger. Onkel han vill göra det så gott och säger 330 grader men så vänt man ju samma vid åter. Men 140 grader han vänder fullkomligt hinvägen. Från att förfylla människan till att röna att få hämta här sannligheten om dessa frälse och hämta frälsaren som till alla människor. Det är så omätliga gott. Honom som vill att alla människor skulle vara frälst och komma att känna sannligheten.
Jeg husker bare, at han er som lustar etter åkken det, og ivast og om god vid at du skal være frelst eller frelster, så testamentet her som Paul nevnte i Johanna, om god som vil at alle mennesker skulle være frelst og komme kjenne sannleggen. Og hva sannleggen? Jo, han sier sannleggen. Det var Jesus selv. Akkurat. At det her samsvarer det vel litt, som stedet Jesus brev 6, så. Ta i Paulus bygde bygja i antanna. For alle mennesker. Han fyr først inn i familjerna. Ja, til bøten akte foreldre tykkere og i herren om tog til rett. Ferie tog innom vår togna. Det jo første bøy vi lyft. 4 at her kan gengast vel, og tog kan sliva lunch i landen. Og så ber han fedrene ikke etja bøtene til vrøye. Når jeg fostret deg opp i tykt og anmenning herrens. Og han har fortsatt vid trælen og øtlenes nere. Og så fer han at oss om at bardagen stendte vi. Og så kommer han til at det rundt og fotla. At vi skulle være biande i antan om vers 18. Og nå kvar jeg tog. Vi atler i avkattlan og bøn. Arversen og i tog. Og alt og i avhaltande og biande fyrir. Atlon innen høylevo. Fyrir mer vi. Ja, mer skulle være given år. Ta i let jo månen, så vi derve kan kunnkjera løndarmal evangeliums. Fyrir hver skuld jeg sendte på i lunch. Og så sier han at jeg skal tale om det som øya tale. Etla såla som øya tale. Og hatt akkurat det fortsetts, som du sier nå, hvordan han vil ha ødelig gang til å bia. Fyrir ødelig dem høyde, og fyrir mer vi, at mer skulle være given år til det til mån. Og jeg har alltid selv vært at det er også med så løtene vi har haft her, at Herren har ofte givet oss år. Ja. Altså som det har sitt her, så vi har ikke lagt at det rettes åren som det kan. Nei. Skjælprekk var at såle skulle vi gjøre, og ikke såle, så. Nei, nettopp. Og jeg har alltid hatt det omøtelige hovedtakene, ja. Fyrir hver skuld jeg sendte på lunchen, at jeg skal tala vi dirvi om det, og så enda til såle som jeg øya til. Altså det meste som han grøynade ut. Ja, og det et meste gos han avhaltande avhengig av at han fær til giva. Ja, alla syn. Ja, han ikke her at han mestare på tammatan, at nu har vi sagt mykt, og nå må vi bare rette det ettertøy, men at han avhaltande nei av å få dette her givet, lade opp til ene for å støve. Ja. Jeg kunne tale sånn som i eier til. Det helt, altså. Det sier jeg snakker så livande, som bådskapen det, det livande bådskaper, som ikke en statisk bådskaper, som det tog ikke bøyene til dem, så. Det var status, det var ikke rørsel ute, det var ikke liv ute, ja. Men nu han kommet inn i den livande bådskapen, tjänast i andan som jag kallar det. Det är den livande livsens tjänast som man är i, som ber liv fra Herren och i jöknen Paulus ett läs nu jöknen okkon ta och vid så med tjänastna och andra människor att detta livet att handlar sig inte om först Paulus eller om okkon på eller människor som sållas, men det snurrar sig om att gå till jöknen okkon vill att detta livet og vi Kristus skal bli låtet til alle mennesker. Akkurat. Det endamål vitt i hele. Og tog det her, altså, på tammene må vi si at det største glede tjeneste som kan være i heimen at kunngjøre evangelium, glede bådskapen om Jesus Kristus til alle mennesker. Det så av medaljen ikke større enn noen andre kunngjøringer. Jeg har ikke fortalt det før at jeg har
I samband med att här vi tas som är fram och vi vet att jag nekva tøyer till att vi lotto. Ja. Och kvar det blev till det nu kunde jag bara ringa upp och se av folk. Det köpa nät någon och så söker det namn och nummer och ända kontonummer det ska vara. Och så ringer jag upp och fortälja. Och det gör det nu bara hvis du har vunnit mer än 1 miljon. Så. Och det må vara också stort lite tjänast då. Jag släpper ringa till folk. Vi glädjer på honom. Självt om det är ute i görska. Alltså, det är ju en glädje till folk. Särskilt här att törvar. Ja. Men hesen bådskap som vi har via gör här på. Det är inte lotto här i världen som ska mötas jant vid det. Om man säger att så man skulle vunna så är det avmarska till det tymliga. Och det kan inte tillfredsställa innasta tjåkarna. Men hesen bådskapen, det glädje bådskapen om Jesus Kristus, som lät sig få in i heimen och gav sitt liv för jokken. Att hos syne, säger Anna, till vittnesbord att hos syne. Och hesen vittnesbord, han är lika kraftig ännu det, och han är till, i akkurat han är till kvart enaste ett människa. Så detta kanst to lyta av. Till Guds årsida, testamentets sida. Man kommer ihåg att det är att till siktning Herren som gör okon rojk, och han lägger onka sorga till att den siktningen är alltså. Ja. Och jag skulle säga det vet i Johan att det var en spårning om hur vi alla människor tålar vinna 1 miljon. Ja, ja. Knappt det. Det är akkurat det. Ja, om det fotas här alltså, till oss. Ja. Ja. Det är näkt dömer om det här. Särskilt ut att jag inte har klarat fot. Jag är alltid själv och jag har ju ångat till 12 att vi ryker alltså. Och på åkner. Nej. Men det är inte öliga väl att arbeta och ända byggt husen. Ena för Ronavik, ena för Klaxvik. Och ena för Tofton. Så det ser ut som man är ryker men till allt och på lån. Alltså. Ja. Men du är gold då. Ja. Alltså. Och du är det. Jag har nått det, alltså att kunna det. Akkurat. Men vad man har vunnit, vet du, det var inte inte. Det var bara det energi som vi måtte. Också i samband med att få andra arbete. Och jag minns att vi byggt hus i Tofton. Alltså hur stått lite av att det var vissa männare göra. Och hur vi hade dött och allt det som det gjort. Ja, så var det inte att det blev stoppt av støybevisjonen här och vi gick på däck var lagt och allt det där. Ja. Och det var virkelig hotägande alltså. Att allt det som man gick av är stutt och tåst. Självt om det är rest var tempor och tåst runt om. Jo. Ja. Nej, det är ja. Jag känner akkurat det här så känslan efter Paul. Att det är inte det här som vi har arbetat upp samman. Ja. Konom år. Ja. Det bäger onta. Alltså det är en nöksam känsla. Ja. Det har inte finns för erande från människor. Men vi går siktning och går hjälpa så har vi själva. Ja. Och akkurat här så känslan här att jag vet inte vad man tror att det är för kanske att jag vet inte men det har vi ångat troan efter och någon som så läsning. Det är ju så själv och säga man inte. Jag vet inte här det nämnda senast att det var i tjej att det hade varit tjej samma gick var Sakariasen. Att det öjla ringta mangla pengar. Ja. Det är öjla nej. Men det är sagt i flow av pengar är inte lucka. Men här var no mycket. Det är det som jag ständigt göratökten här. Och här var no mycket. Inte mangla och inte av EU-flowa. Ja, det säger han också. Och i Gamla testamentet, alltså. Ja. Det är väldigt siktning. Ja. Och så kunna häva eisen till att sikna andra vi. Ja, självant det. Nej, det är liv, det är alltså det är en kvann krok och liv nu tjock. Som en siktning, med glädje.
och en varvarsla. Ja, jag måste säga att det är helt underfullt ösnen nu vi lika med sån här fär, ja. Men det sast inte ser det för så. Så man sitter stilla ner så. så det är nog stort att lycka väl. Alltså är då vi ska fänka tankarna. Stora för kvarjar bräck och rastlarna som lurar vän och allt det där. Som själv kan ta sig om alltså. Men själva det det hvis man inte talte kapitel i predikan börjar vi efter och som skapar att en av ungdomsdag och är inte runt det att komma och är en naskast som tog för att se om det lyckas med det. Och så är det och så allt rått. Och så läntar så fällde kjäl i brunnen och där kommer jag upp att det. Lika med han. Och ante för att det god. Och jag ante som gav han, ja. Nej, alltså att leva livet och i Guds vilja. Det må vara det största som ett människa. Det gör det Jesus alla tiden. Det var färsens vilja, alltså. Ja. Och det som färre vill för akkurat det är att vi trycker på han som han har sett. Ja. Då spurte han vad det var att göra verskots. Och tar av steg sex öjliga undrande. Da Jesus säger hette verskots att det trycker på han och han har sett. Ja. Det är verskots. Ja. Trycker på han. Och så får allt igång. Det är akkurat resten, ja. Det är Guds vilja. Och ta säga att han som tror och lyder av Jesus Kristus ger Guds vilja. Ja, han ger Guds vilja. Ja. Och så är det alltså inte mer att huxa om. Nej. Det tog vi vårdjand. Och hvordan det hatta sig. Ja, det bestämmer vi helt inte. Nej. Alltså, sjående, men vi faktiskt glädjast och just nere. Han tåsar om i Kolosserbrevet att växa och i trygg vi tackar gera. Vi tacksamma och glädje. Att livet och isa glädje. Och som man säger här i Rombrevet kapitel 14 att rike Guds rättvisa, frier och glädje och i hela i andan. Akkurat, ja. Och så han säger att han som är tog tjänar goda är människodomlig och goda tackalig. Ja, alltså att är mätar jag verkligt uppbyggt. Det så också om det. Nu är han kommit här ut till ändan Rambrauna. Och nu får han nämna hur ser allt det här som han i rättsorskering. Ja. Hur ser allt fungerar då? Ja. Det är och här är han för in i omstöver alltså i brövnen här och till Herren som inspirerar han vet du ja. I alla omstöver i livnen. Och i alla hässon är det glädjen i Herren som är störst tyckare som man säger i Filipperanna. Och det är alltså kvar sitter tungt. Lilla sa yes. Det är lättast i livnen. Det är att leva samman vid honom. Og hovast det at det er omstøver som vi ikke rår iver, så er han alltid tjaverande og nærverande. Og han fer ångan til å slippe oss på fjall. Nei, vi er mer dorskjøpt enn så. Ja. Og det er verilig. Det kan stå alt. Ja. Det er kapitlen her som han nevner at her og i att han som tog tjänar Kristus takna skuld och människan domlig alltså rujke Guds inte är att dräcka men nej till rättvis fri och glädje och hela andan han som tog tjänar Kristus takna skuld och människan domlig. Det är en kapitel som kaskar fram och fler är snurr sig om Guds vitt är värre mot kvarnöron. Akkurat. Ja. Ja. Inte att döma och inte vanvilla. Anna pastor hon var döma och hin pastor hon var vanvilla. Men nej. För Sverige en annan. Ja.
Til akkurat det. Han sier, let dere tog ikke langer døma hver annan. Nei, fettelig heldur tanda om at åndsje må lege avstøyt etla fettelig for brorsen. Altså, det så rævlig og hukkelig ved oss når fettelig og avstøyt. Tar man huksar om det at man kan bli så sjalov etla som vi sier. Her var sjukker. Jeg tror ikke alt fyrig at en annan ikke skal komma till tøyn 4 månader, men till grunden till tøyna undergång. Ja, akkurat. Det är undergång alltså. Ja, det är det. Ja. Är du så till umynda mig till att negagera det här? Nej, är du slett umynda. Men alltså hade här väver till egna undergång att vanvira andra människor och sätta fettle för det. Och mäta det området att glädjas vid de glädje och gråta vid de gråtande. Alltså ta rickar det här likam som han som bor ta rickar där till honom som bor i likam. Så att han attla där, ja. Ja, jag tycker gott han som bär för och när vill ju visk. Att gå och vilja så innan alltså. Ja. Och flip round 2:13, va. Ja. Och han till allar tøyer hinsam. Ja. Og han sier hver og vidt i løvnen. Og jeg har alltid sitt at nå her eisende kjalt med at det er en tøyelig sending, så vi, det sendingen som vi sendt nå kjørst det. Ja. Og i 25, ja. Ja. Og tøyen ganger øyelig kjøtt. Og vi hittet frem inn i nytt år. Det er jo så korset vi kjørte senest da. Og jeg tenkte å komme til min det som eldre skjøtast her i tilværende. Ja. Til at nå kjør. Til øyla gang kjøtt. Nå kjør jeg eldre kjøtt. Ja. Det altså kjøtt. Men det kommer alltid etter. Så langt som Ja, et nytt år, ja. Men eisen til eldre kjøtt, og så eldres vi så kvart, da. Ja. Vi, ja, jeg vil si at har vi under middelalderen, så bonas vi. Jeg tykker så kjøtt som færden for å bo i middelalderen, så eldas vi. Ikke så kjøttet blir vi, men så gang det kjøttet. Høysten da man 6 år. Ja. Og kjøttskjei. Ja, og kjøttskjei. Og tar vi bare blir på at det er verst her. Ja. Da var det 2 år yngre enn det er i det. 2 år yngre enn 2 år. Ja. Ja. Og så det her merkelig at du ikke det ikke atter til det samme. Nei. Jeg vet ikke om jeg nevnte her, at han folk sier, når i løyven, hvis man skulle yngst til at nu det så godt, at nu må det ikke brøytas, nu skal det stekka, nu skal njøte det her resten av løyven på enda matene. Når hei vilja at jeg skulle hent? Skulle det være at jeg for skola? Kjære gammal? Ja, jeg får tullja. Etter at jeg for urskolan? Ja. Nei, det er for tullja. Da jeg var nøygifter. Da skulle det tilvære stekka, og det er alltid vært så leis. Nei, ja, men så fikk vi ikke noe bøten. Ja, men ta i bøtene vår små, skulle det stekka ta. Og så kan man bli vi, altså. Ja. Du kommer ikke til punktet her i løven og hver, og det er ikke allikevel, ta helt råd, og du ser menneskene, boningene, om du ser du et egnet likam av veikere, så ser du i bøttene og badnabøttene, og i etterkommerne, og hvordan de bonast, og de en parster av det her. Og du kan gledes om det. Så om du pleier å si at onker sier, hva ble løyvi av, va? Jeg sier ikke at badnabøttene. Det er avvokster som velja vilnaga. Jeg bare øyne for hørst av en mann sagt at jeg er nå bare vært så som jeg var yngre og i det enn jeg er.
och ta Lisa Paulsen. Ja. Och det var i samband med Israel. Mhm. Och jag så var den jag på det. Passar ja. Han så spännande tog i Israel. Vi han sa allt det ja. Och jag minns inte när han dog, men jag minns det att det var under samsmöten i havn han dog. Och jag skulle sova att av samsmöter. Och jag får så nian av sjukhuset. Bara för jag vet han. Men då var han kom så längt att han har inte kontakt. Jag stod bara och beundrade han. Så jag har hört han så ofta tala om Israel. Alltså. Och var så spänt där alltså. Och det var ju alltid att gänga så mycket på det som han gjort det. Alltså. Ja. Och så men här står en med som hört han säga det. Och han var nog lika gammal som han. Det var Oliver Thompson. Och han åkte ju på honom och säger, nej, jag läser. Och så säger han, gaur herrans latte. Att det som det nu. Gaur herrans latte. Han var rönter när jag var här någon som kipare och allt det där. Och Eliasar har ju varit en hemma med oss som torst. Men bara var lika nöjver. Det är sån gärna vill det. Kanske uppleva mig, men ska han nöjver nu, det var inte, men han är väl när vi runt här alltså. Det han levde nu, va? Ja. Men det står ut i att Herren är samma. Ja, det. Alltså det är avhaltande han samma. och han det jag kände gå så svårt för mig säga. Jag känner att det trickläggan växer bara ta till om det näka alltså. Trickläggan i honom och vi honom. Jag hade det så mätligt störst att jag kunde sitta här och i det och kunde ha alltså att du skulle finna på att ringa till mig här och få han med att ge sig tjänsterna. Alltså, det blir ondre. Ja, men jag har alltid till uppfinnelse kommer hackor steg ifrån. Nej, då är jag alltid till att jag visste inte vad skulle jag också. Nej, jag har bara ett inskje efter akkurat helt nere som vi upplever nu. Då det kanske inte ta akkurat suttja var det andre og var letes, men det var å kunne ta seg frukt. Ta seg frukt, ja. Ikke bunden av tilretteslegging og planlegging og manuskripten, men at kunne ta seg fra hjärsta til hjärsta. Du høyrer hvordan tors først det at planlegge, og særlig hvis det er jeg hørte jo ikke å gjøre for noe av honom. Tonka jag att präster säger att han blir omträg självor hur öjner tar vår och jag hade varit ettlomans det var mest hur öjner tar vår om allt Särskilt. ja och det säger man inte om kvite är inte så gott så det kan kanske vara på ett motsatt ja saktans och så var allt upplöst ja. Det är inte okjent. Jag har gjort inte. Hittar mer nästan mer ovanligt att man ska ena så väl. Ja. Ja. Och det är akkurat det här som ligger i Herren. Det är einleitjen. Det är i honom. Och det kommer från honom. Ja. Han sa atlan, fasta atlan är att samla allt till ett. Ja. Alltså einleitjen är i honom. Han har gjort det. Han har gjort det. Ja. Det är han som sist fyrtøy og ständigt fyrtøy. Ja, ordentlig, ja. Så det är rätt spännande alltså att vara och jag man bara säga att det passar väl till min alter. Ja. Det här att det man bara säga att det kanske har varit bättre justera alltså tåst och snicka till alltså. Nej, rätt då. Ja. Det det av honom nästan ut. Att han säger att kvar kan ta över emot det alltså.
Till här där ligger. Ja, kvar kan være imot det. Ja. Og til ungen makt her å gjøre som kan være imot det, som han har avgjørst da. Det. Og til hans har avgjør at han har givet sin egna son til båt og løsgjalt for åkken øl, for jeg kunne gjøre åkken, jeg sjåvan himmelen inn i hjertet. Men han trofastor, og vi har nå så færre vi inn i et nytt år, enn affær. Ja. Og kanskje du blir på en sammen vi Jokken Paul. Ja, takk for det at vi kunne ha sitt her og du kjenner Herre, du kjenner åkken innanfra. Det er til som borst i åkken, så at andre kan kjenne. Men det er godt at vi ikke kjenner åkken, de gamla menneskene. Det er blir krossfest vidt her. For jeg synes ikke like han skulle være et lunch. Og hver en underfulle frigjør. Stenst ikke av tog, bare hoksane noen til. Jesus bært hoksane noen til, hun gjør glede i hjertet mot. Hvert vil ta i fire med at så ikke andligt ut. Ja, det er å beskrive litt. Det er som til å løte dere nå, og holdt fra det første her i hova. Vi åkken, og vi den vår tid. At vi skulle være de som kom til å tjene til her. Tjene til her. Etla leta til tjene tjøkken og noen likan. Ganske rettere sagt. Og takk for det her, det bruk til å ha gjort det likan med jokkara. Og herre, to er ikke trekker. Og to er ikke småsvarer som vi ikke mennesker er og jokkara gamla. Halt det, herre. Nei. Vi er løst, og vi er frøy og frals. Og tog ber vi til om at du sikna farger. Du sikna et land som hever klarer seg så vel, hever så mengt. Ikke overgynge vel. Og vi hittar trester opp etter, og minnes til det at det er god vi, så kan han ikke være imot. Ja, til å si, hvor kan ta være imot? Takk for det, og takk for Jesu kære som vi virker sammen vi, og takk for det som vi vilja slippe at avvirka ta en veien som to vil tjava, alt skal fære. Og Jesu navn, amen. Amen. Så er hesenparsen av Gjerstamal kommet enda, og vi færre takka for okken. Og vi er Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som redigerer Ljøa, Paul Færre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesenfer. Pastor av Gjerstamal som her var vært, der kan du finne av YouTube, om du leiter etter Iktusjonvarsp. Og hesenparsen, han kommer eisen av å være lagt her, og han kommer eisen av å være sendt av Skjei Kristelig Kringvarp. Så en affær, tusen takk for hesenfer.